fick med där. Vi tar det en gång till. En hungrig gädda passar på att hugga den fasthållna harren rakt i händerna. Såret tejpades och därefter släppte de inte fler harrar efter varandra på samma ställe. Jag trodde fan att det tog inte. Man plågar nog gädda sitt liv så att det kanske var välförtjänt. Fick du med där? Ja,